Hej, nu ska jag filma en gårdsfilm, för det har jag varit jätteönskat och det var väl ett år sedan senast. Och här står hindrarna by the way. Så att nu kommer jag visa alla kaniner, berätta lite kort om dem, vart de bor och vad vi har lite saker. Jag ska försöka göra det så fort som möjligt, för vi har en ganska stor kaningård och ganska många kaniner, så det lär ju ta ett litet tag. Vi ska börja här i förrådet. Så att, vi går in hit och kollar. Tänder vi lampan. Här brukar vi då ha kaninsakerna på vintern oftast. För då hänger, här inne är rumstemperatur. När vi har de där lamporna på vintern. Och då brukar vi förvara selar och sånt här. Men på sommaren så har vi liksom det som vi typ inte använder här inne. Så att nu hänger inga selar här. Det hänger sån här band man har i öronen. Som jag brukar ha i stallet på vintern. Lite kaninvintersaker. Borstar. C-vitamin som inte används. Odisborstar. Ja, kaninbok, vattenflaska, alltså det är ett sånt här som vi inte använder. Bara att pellets står här. Och vi använder då kanin- och marsvinspellets som vi har använt i, jag tror vi har använt i 2 år. Och det har varit faktiskt jättebra. Och här är havren. Vi har då blå havre. Båda köper vi på granngården. Här brukar jag då lägga havre när jag använder havre och den här pellets. Men nu har liksom alla kaniner mat på sina ställen där de bor, så att ja, så de står tomma nu. Och här ligger liksom alla mina selar och koppel som jag faktiskt inte använder just nu. Det är ganska mycket. Vi får se, jag har ju funderat om jag ska sälja av någonting, men det är så himla bra att ha tycker jag. Jag tycker ju de här från Dogman är så jäkla fina, men ja, jag behöver liksom inte dem. Jag har så jäkla mycket andra selar, så att vi får se vad jag gör av dem. De får nog vara där ett tag till. Förlåt om jag snorar, men alltså, jag är så allergisk. Och här hänger lite tävlingsdukar som vi bara använder på vintern för de är mycket tjockare. Och sen en tävlingslåda, förvaringslåda som vi inte heller använder just nu. Så det är väl det som står här, så lite ridgrejer. Ja. Vi släcker det. Här inne så bor det faktiskt 2 stycken kaniner. Ska vi börja här borta kanske? Ska vi se, ska vi öppna. Ja, det här är då Tullnäsets Secret Charm. Egenfödd, sober blå vinetecknad kille på 2 år. Och som ni ser han klippt här i bak och gjorde ett inlägg på kaninas Instagram varför han är klippt där. Det är för att hans vinterpäls kommer alldeles för tidigt och är alldeles för tjock så han kan liksom inte träna eller någonting utan att bli liksom flämta sönder för att han blir jättevarm. Så att då gör vi så att vi klipper av den där bak och det gjorde vi förra sommaren också. Det växer ut igen sen när den behövs. Jo, så det här är han. Han är världens snällaste kille. Efter Rosenhills Dalton och Rosenhills Daisy. Men jag har fått upp honom själv. Avelshane, jag tog min första kull med honom nu i år. Han bor här då. Han har höt där uppe löst. Och sen agerade sitt hylla. Han har även en trappa upp, men de brukar hoppa upp. Hus och ja. Och den här buren har vi byggt själva. Mat och vattenskål. Det är typ det han har. Han är jättesocial, så nu vill inte han att jag ska gå. Men jag måste tyvärr det om vi ska komma någonstans i den här videon. Och här uppe ligger lite förvaring. En sån här galler till en innebur som vi ska ha till Star för han ska bo inne i vinter. Och lite mer förvaring. Och här hänger hans 2 selar. Han har en bröstsele från Solängens och en H-sele från Nagaboden och ett koppel från Kvarntorpets. Så att, ja, det var Pepsi. Här har vi lite mer utrustning och så vidare och så vidare. Och där ligger våra urbotten och toaletter som inte används på vår nuvarande tävlingslåda. Och här har vi en väldigt, också en väldigt social kanin. Ska vi se. Oj, oj, oj. Hallå, backa lite nu. Jag vet inte, jag måste hänga upp det här. Så, ska vi se om vi kan få den här kaninen att inte typ ramla ut. Det här är alltså grenens Chili Pilars. Han är en Isabella Brocad hane. Som är född den 27 april. Sen är ganska ung. Han får inte börja tävla än utan han kommer börja tävla i slutet av september. Men han har precis börjat hoppträna lite och det har gått jättefint. Jättetrevlig kille från grenens kaniner då. Jättefin stam har han och han ska också gå i aveln när han blir lite större. Han har ett hus där som agerar sitt en bajshörna han har lagt där istället för att lägga den i toaletten. Höhäck, mat och vattenskål. Det är väl det Chili har. Och han, den här bunden har också byggt själva och den är ganska stor. Vi brukar ha kull här ibland. Ja, så det var Chili då. Han kallas för Chili, men inte sa det. Ja, att han är vid grenens Chili Pilars. Så Chili, ja, det tyckte jag passade. Här hänger hans sele. Han har en H-sele från Nagaboden med
guldstjärnor och ett rosa koppel som jag faktiskt fick från en följare som hon skickade hem till mig, det är inte sponsrat ens. Och här hänger bara sånt där täcke för att vi var ute häromdagen och så ösregnade så vi tänkte inte att kaninerna skulle bli så fruktansvärt blöta. Men nu tycker jag att vi går till stekfackan och kollar läget där borta. Så, då var vi i stekfackan och vi kan börja här då, i första facket. Ja, det här är då Rosenhills Dalton. En soberblå kanin, en hermelinkanin som har blivit lite brun nu av solen, som ni ser. Han är 4 år och jag har ägt honom i 3 år. Och som ni vet så drabbades han av en kraftig öroninflammation i vintras och är lite halvt handikappad fortfarande. Därför kommer han bo inne i vinter så att han inte blir dålig. Men han är frisk nu. Men han tävlar ingenting längre för att ja, han har som sagt, han är för sjuk här. Alltså det har blivit en inflammation som har försvunnit men han är helt snedställd. Han har svårt att ställa sig åt höger. Men funkar fint och har inte ont. Hoppar typ mini hemma bara för att hålla träna upp ryggen. Ja. Och varje sånt här fack är gjort för minimåtten. Alltså för 3 kilo då och mindre. Och hermelinerna väger 1 kilo så det är fullt lagligt. Och den här buren har vi köpt faktiskt från hans uppfödare. Så ja, de har byggt den själva. Här har han ett hus som agerar sitt hylla. Mat, vattenskål och häck. Och han är också såklart jättesnäll. Det var Star då. Och här nästa. Här har vi Tullnäsets Daydream. Tullnäsets Daydream då. En egenuppfödd tjej. Svartvit holländarna teckning. Hon är 50% holländare och 50% hermelin. Star, den här då som jag visade innan, är för övrigt pappa till henne. Och mamman heter Bonnie men hon gick tyvärr bort förra året. Ja, hej baby. Jo, jag trodde man har godis till dig, men jag har inte det. Ja. Jättesnäll, hon kallas för Pim då. Hon är 2 år. Och där har hon toalett, vattenskål, för hon har faktiskt kull. Så att hon har vattenskål liksom längst ner. Och sen har hon 2 akita skålar. Och hon har ju då, vi liksom har tagit upp den här väggen så att hon har 2 sådana här delar. För att hon har nämligen en kull som jag tänkte jag ska visa er lite snabbt. Ska vi se. Nu får du igen den här. Så. Då ska vi se, hon har lagt den här bakom. Här då har Pimpin med kull på 6 bebisar. Nu ser man inte så många. Jag kommer göra en enskild video på dem, men det är 3 hanar och 3 honor. Jag kommer som sagt göra en enskild video på dem när de är lite större. Och berätta vad de heter och sådär. Ja, eller hur Pimpin? Så hon är mamma. Just nu. Ja. Hej. Hej gumman. Då tar vi nästa fack. Och det här är Tullnäsets Doris. En soberblå vintecknad egenuppfödd tjej. Och som jag precis har gjort en video på varför hon är här. Jag sålde henne ett år men nu är hon tillbaka. Men hon är en problemkanin. Det har hänt någonting med hennes förra hem. För att det här är liksom inget normalt beteende på en kanin. Hon är alldeles för aggressiv. Men vi håller som sagt på att jobba bort det och det blir faktiskt bättre och bättre. Men hon är väldigt sur. Men vi håller som sagt på att jobba bort det. Hon kallas då för Doris. Ja. Så att det är inte jag som har gjort henne så här utan det har blivit hennes förra hem. Men vi håller på att jobba bort det så gott som det bara går. Så att hon blir en stabil kanin, vilket hon kommer säkert bli snart. Hon har i alla fall mat, vattenskål. Hon har löst hö, men hon som jag lägger där, men hon rör runt det. En Citilla. Ja. Det är det. Och Doris är då 1 år gammal ungefär, lite äldre. 1 år och 1 par månader. Så det var då Doris. Sen här, nästa fack, det har vi också tagit bort den här mellanväggen på. För att det ska bli större då. Och det här är Silverados Heart of Fire. En hoppkorsning för Madagaskar. Och han är pappa då till Pimpims kull. Och eftersom att han väger mer än 3 kilo i en större ras så har vi tagit bort den här mellan väggen så att han har liksom båda. Och han är min lilla systers kanin. Han tävlar för fullt och är snart klassad i medelsvår. Just jag har inte berättat om de andras klassning men det finns på hemsidan för det ändras ju hela tiden. Med fina resultat och tagit 2 pinnar raklätt och 1 pinne kroklätt. På debuten tog jag faktiskt den.
Så att, ja. Så att han är snart klassad i medelsvård Ida som tävlar honom också. Som ser, ser han lite sårig ut på det här ögat och det ser lite svullet ut. Och det har jag berättat om förut, det är för att han, när han var liten så berättade uppfödaren att han hade gjort illa ögat. Men det är liksom inget far, ingen fara om honom utan, ja, han ser bara lite speciell ut. Han har i alla fall en toalett. Den här delen, så har han nästa del. Ida har lagt in en boll, mat, vattenskål och en handboll. Och han har ingen sittilla för att han välter bara runt om, så vi måste bygga en mycket tyngre. Arthur har en jättetung för att Arthur gör likadant. Men jag måste bygga likadant till honom. Men jag har inte hunnit gjort det än, men vi ska göra det inom kort. Ja, så det var då Tiptop, som man kallar, som jag inte sa det. Så. Och här har vi lite där hö och grejer. Sen så här i den här buren, kan ni komma? Kan ni komma? Har vi mina två egenfödda hembriner för det här året. Det här är Tullnäsens Addicted to You. Vilgrå vinetecknad han är. Blåögd. Som jag äter Pepsi och Amy då. Som jag har behållt från kullen. Och det där är hans kullbror. Tullnäsens Can't Catch Me. En vilsobel vinetecknad blåögd kille. Med ganska stora öron. Som jag sparade i kullen och planen är att om de inte bör tjafsa så ska de få gå tillsammans. Och de är födda den 27 april i år. Så de är inte så gamla och de kommer också börja tävla i slutet av september. Och de har liksom en hage som går ut, sen har de liksom en tvåvåningsbur. Vi kan visa hur det ser ut där. Jo. Och hej och hå. Så här ser det ut här. De har då tillgång till både överundervåningen och den här hagen. De har toalett, mat, vattenskål och sitthylla här under och höhäck. Så det är deras grejer. Deras grejer, deras bur och dem. Och jag vet inte om jag sa det. Men han kallas för Domino och han kallas för Helix, om jag inte sa det. Jag var lite otydlig. Inofödda grabbar som jag tror kommer gå väldigt långt. Och jag tänkte att jag ska avla på dem sen senare när de har blivit äldre. Nu tycker jag att vi går in hit i sjöboden och här har vi kaninsaker på sommaren. Här står då alla transportburar, det står 8 stycken här plus att Pimpim har en i sin bur. Och här ligger lite saker som ska in i förrådet. Jag kan tända lampan, jag tror det är en fördel. Där hänger Starsele. Han har en bogsele med från Speed Rabbit. Och ett orange koppel också från Speed Rabbit. Sen så Helix och Domino delar nu på sele för de är så små på selträna. Så de har bara den här selen. Och då delar de även på det här kopplet. Som är från Gullvikens och det vann jag på en tävling. Och den här selen vet jag inte var den är från. Den är jättegammal faktiskt. Men den är jättebra att träna bebisar med. Här har vi Tiptop sele. Jag tror att den här är från Tallbacken. Så jag är inte helt säker. Jag fick den med när jag köpte min ena kanin Findus. I alla fall en sele i storlek SM tror jag. Och ett likadant koppel som vi också fick från den här följaren. Så det är Idas. Här hänger Doris sele, det är en mockasele från Gnagaboden. Och ett koppel från Spyrövigt i svart grå kamouflage. Och här hänger två andra bebiselar som att jag, ifall den där skulle gå sönder. Ja, så att här har vi lite kaningrejer. Här ligger Selektiv. Det har vi bara som tillskott, inget kattfoder vi använder till alla. Utan det här är då pelletsen, kanin Martin pelletsen. Här ligger lite sponsrade grejer som jag ska göra lite på, jag har inte hunnit gjort det än. C-vitamin, jättebra. Sårspray, sax, borste. Ja, lite allt möjligt som jag i princip använder typ varje dag. Det har vi den här. Gammal tävlingsstålar för den här går sönder så liksom, man kan inte, de här spännarna är sönder. Så man kan bara liksom lägga den sådär så då har vi foder och sånt i den. Och här är bara liksom sån här spray från granngården ifall man ska ta vatten när det är varmt eller något. Så att det var väl sjöboden så nu ska vi gå bort till lekstugan och kolla läget där borta. Så det står lite saker framme här för att jag har precis mockat och håller på att mocka. Jag vet inte klar men jag tänker jag filmar här ändå. Vi kan börja den här pallkrogeburen som vi har byggt själva. Och här bor min största kanin.
Ja, han är väldigt social. Kan du gå in igen? Det här är då Starlight, men vad fan? Alltså Arthur. Nej. Det här är Starlight Tower Haste. Han kallas för Arthur. Viltröd, vinetecknad hane. En harkorsning då. 50% belgisk hare. Köpt i avelssyfte. Jag har tävlat med honom. Det har inte gått så bra för hans förra ägare. Han var på snuska. Så att jag har liksom försökt jobba bort det. Och vi lyckades faktiskt ta två lättpinnar i rad. Och han har ju... Förlåt, min kamera... Men nej. Förlåt, min kamera dog. Men det här är i alla fall Arthur Starlight Tower Haste. 50% belgisk hare och han har sån kapacitet, men han är lite snuskig. Väldigt socialt, som han liksom, nej, stanna i buren. Han har i alla fall då en väldigt tung sittilla för han kastar runt dem annars. En toalett som han har torvmix i för att han fattar då att det är en toalett, annars gör han inte det. Mat och vattenskål och en skönlek. Nu tror jag vi ska lämna in den här kaninen. Och just det, han är lite drygt ett år, ett och ett halvt ungefär snart. Så gå in. Ja, lite överdriven socialkanin. Ska vi gå till den här delen på lekstugan då? Utedelen, ska vi se. Oj, jo. Jag kan börja med den här fläckiga kaninen här. Ja, det är Silverados Easy to Love. Hoppkorsning. Svartgul Japanbrokad vinetecknad tjej som jag ska ha i min avel och en hoppsatsning. Och hon är född i april, 29 april tror jag. Sen här har vi Tullnäsets Small But Tough. Och hon kallas för Issy. Hon är superblå vinetecknad. Och jättesnäll. Och hon är min lilla syster kanin. Och hon är väldigt, väldigt liten för sin ålder. Hon kommer inte växa mer. Hon blev en ytterst liten hermelin. Sen den här svarta, det är Tullnäsets Safe and Sound. Egenfödd kille på cirka 3 år. Som jag har fått upp själv och han är den som bestämmer här. Och han kallas för Zorro till vardags. Jag försöker gå in väldigt fort för det kommer att ta sin tid annars. Och här har vi Blåvikens Bella. Men tävlar under namnet Small But Tough. Vildgul hermelin på 3 år. Jättesnäll. Sen den här vita, det är en hermelin först. Och hon heter Blåvikens Emergency men kallas för Amy. Och hon är då en vit rödögd hermelin först. Nu har vi nog glömt en kanin kvar. Där. Det är svaret som kollar ut där. Det är Tullnäsets The Black Star. Han är kullbror med Zorro men de är kastrerade. Och han kallas för Turbo i vanliga fall. Och är också 3 år då. Jättesnäll kille. Alla de här är oerhört snälla. Och de har då hela den här utdelaren och en stor innedel där. Jag tänker inte filma så mycket nära för ni har sett det så många gånger och jag har inte så mycket minne kvar. Så jag tänker att vi går till andra sidan och tittar lite. Då går vi in här då. Killen som har andra delen. Han går på torvmix som de andra. Och han, det här är faktiskt ingen så här, att han äter höet här. Utan det är en bädd som han har gjort. Men ska vi titta. Nu sitter han inne och vilar tror jag. Men det är i alla fall Vedbybackens Default in Our Stars. Och han kallas för Findus. Är en vildgul hoppkorsning. Dock är det avelsförbud på honom för att det ligger en bettfelsgen tyvärr. Vi klassade i svår Irak och har bara tävlat kroklätt ett par gånger. Och har redan tagit en pinne. Och han är snart 1 år gammal. Ja, han är den kaninen som hopptävlar och ligger bäst till nu. Som har tävlat mest och så. Han har i alla fall en matskål och vattenskål och sen så blir det sitt hylla för det är upphöjt där. Och han har då en hel innedel också. Och han går på lösstift som de andra, så han går in och ut som han vill. Och där inne har han sitt hö. Så det är då Pindus. Hej killen! Ja. Så det är då honom. Så här ser det ut. Så det är som en vägg där. Så där går de stegskaninerna och där går han. Och sen har vi då innedelen där de har vattenskål. Sitt hylla, höjk. Och Findus har den här sidan. Nu är han kvar där ute. Där är han. Så att, ja. Det är så kaningården ser ut. Och här står lite spån och här och sånt. Och här hänger deras helar. Här hänger Findus. Han har 3 stycken. Det är bara för att, alltså han är så svår. För att alltså jag måste testa vilken som passar. Han vill inte ha de här två. Men den här biter han inte i. För att han tycker om bröst. Men han är i alla fall en brösthele. Från Solänges och ett koppel från Gullvikas. Här är en Issy-sele. Det är en boksele från Speed Rabbit. Och ett koppel från Formidax tror jag. Här hänger Amys en H-sele från
Nagaboden och ett flätat koppel från Silvervikens koppel. Och här är Inge Soros. Han har två stycken, en tävlingsselare och en träningsselare. Två H-selar i jeanstyg från Nagaboden och ett koppel från Speed Rabbit. Och sen Turbos hänger här. Han har en grön mockasele från Formidax och ett grönt koppel från Speed Rabbit. Atra har två selar, en mockasele från Nagaboden och en bogsele från Gullvikens och ett koppel från Anderheds. Och här hänger Bellas sele, en regnbågsfärger från Speed Rabbit och en åsele från Nagaboden. Och det här är då Vildas. Då Silverados Easy to Love. Jag tror inte jag sa att den kallas Vilda. Men hon är i alla fall den här glittriga bogselen från Speed Rabbit och ett lila kapel från Speed Rabbit. Så det var hur kaningården ser ut just nu. Så jag hoppas ni tittar om videon så hörs vi. Hej då!